Hej! Välkomna till den här tredje metabolismföreläsningen som ska handla om hur man utnyttjar skillnader i bakteriers metabolism för att identifiera och detektera dem. Bakterier har ju olika metabolism, men ju mer närbesläktade de är med varandra, desto större chans, eller risk om man så vill, att de har liknande metabolism. Och risk därför att vi vill ju utnyttja skillnader nu för att kunna detektera bakterier. Så därför ser vi gärna att de har skillnader i metabolismen. Och avlägset besläktade bakterier kan faktiskt också ha liknande metabolism. Och det gör det att det aldrig räcker med ett enda test för att avgöra vilken bakterie man har. Utan för att identifiera okända isolat så måste man i allmänhet köra flera olika tester. Så har vi två test, katalas- och oxidastestet, som är viktiga standardmetoder kan man säga för biokemisk identifiering av bakterier. Och jag ska börja med att prata om de två metoderna. Katalastestet först då. Katalas har vi ju pratat om tidigare i föregående föreläsning. Det är ju alltså ett enzym som bakterien använder för att avgifta eller neutralisera, kan vi säga, den toxiska verkan av veteperoxid. Och det omvandlar alltså veteperoxid till vatten och syrgas. Och ni ser den kemiska formen här och ni har en detaljerad formel i den tidigare föreläsningen. Och i och med att det blir gasbildning då så bildas det bubblor om man utför det här experimentet i en liten droppe. Man kan lägga katalasreagenset som består av 3% i veteperoxid på ett objektglas. Sen tar man lite bakterier som man vill testa med en ögla och slammar upp dem i den här droppen. Och då kommer man omedelbart att få gasbildning och bubblor om bakterien är katalaspositiv. Och bakterier som är katalaspositiva, det är aeroba bakterier och de flesta fakultativt anaeroba. Men viktiga undantag är streptokocker och enterokocker som är katalasnegativa fast de är fakultativt anaeroba. Ni har en sammanfattning av det på den här bilden också. Så det där är viktigt att komma ihåg. Vi har ju sagt tidigare att fakultativt anaeroba bakterier i allmänhet har katalas. Men observera att streptokocker och enterokocker inte har katalas. De har istället ett peroxidas. Sen ska vi prata om cytokrom C-oxidaset. Med hjälp av cytokrom C-oxidaset så kan man också identifiera bakterier. Och då kör man det så kallade oxidastestet. Och ni ska komma ihåg att oxidastestet inte detekterar peroxidas utan cytokrom C-oxidas. Ett annat namn för cytokrom C-oxidas det är komplex 4. Och det är alltså ett membranbundet enzym som finns i bakteriernas plasmamembran som vi pratade om i föregående föreläsning. Och som oxiderar den reducerade formen av cytokrom C som är en sån här elektronbärare i andningskedjan. Och det sker då i sista steget i andningskedjan. Och på den här bilden så ser ni då en schematisk bild av det här sista steget i andningskedjan. Om ni vill dra er till minnes hur hela andningskedjan ser ut, då får ni gå till er lärobok i biokemi. Och den oxiderade formen av cytokrom C då kan oxidera en så kallad redoxindikator. Och det är det som används i oxidastestet. Och vi ska titta på hur det ser ut alldeles strax. Men först så kan vi ta en liten sammanfattning här av att bakterier som har aerob cellandning, de har oftast också ett cytokrom C-oxidas. Men det finns som vanligt undantag och det är medlemmar av familjen Enterobacteriaceae, utom möjligen de som hör till släktet Plesiomonas. Alla bakterier som är oxidaspositiva, de är aeroba och kan då utnyttja syre som terminal elektronacceptor. Men det betyder inte att de måste vara strikt aeroba. De kan vara fakultativt anaeroba, de kan vara syretoleranta eller de kan vara mikroaerofila. Och bakterier som är oxidasnegativa, de kan också vara anaeroba, aeroba eller fakultativt anaeroba.
Och att en bakterie är oxidasnegativ, ska ni komma ihåg. Det betyder bara att den har ett, att den inte har ett cytokrom C-oxidas som kan oxidera redoxindikatorn. Bakterierna kan utnyttja andra typer av oxidaser i en andningskedja. Och här kan ni se kemin som ligger bakom det här testet. Här ser ni då en kemisk formel för den här redoxindikatorn som har det komplicerade namnet N, N', M', tetrametyl para fenylendiamin. Det betyder att vi har en fenylgrupp i mitten och på den sitter det två stycken aminogrupper som sitter i paraställning. De är motstående till varandra. Och på varje aminogrupp så har vi fyra metylgrupper. De sitter alltså på N', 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 två på varje. Ni kommer absolut inte att behöva kunna de här formlerna, men det kan vara trevligt för er att ha dem samlade någonstans så ni kan slå upp dem om ni skulle vilja gå tillbaka till dem. Och den oxiderade formen av det här reagenset, det har en mörkt blålila färg medan den reducerade formen är färglös. Och testet går till så att man sätter sitt oxidasreagens på ett filtrerpapper och sen så slammar man upp bakterierna, eller man tar dem från en platta med en plastögla till exempel och slammar upp dem eller stryker dem på den här fläcken av oxidasreagenset. Och får man då omedelbart blåfärgning, då är bakterien oxidaspositiv, men ni ser den negativa kontrollen längst till höger. Så ser det ut om bakterien är oxidasnegativ. Exempel på oxidaspositiva bakterier är medlemmar utav familjen Pseudomonadace, genuset Aeromonas och genuset Campylobacter. Och exempel på oxidasnegativa bakterier är medlemmar utav familjen Enterobacteriaceae utom genus Plesiomonas. Sen ska vi övergå till att prata om några andra biokemiska tester som man kanske inte använder som standardmetod, men för vissa frågeställningar så tar man till dem. Och vi har ett exempel här, ureastestet som alltså påvisar närvaro utav enzymet ureas som bryter ner urea som också kallas för urinämne eller karbamid, och då bildas det i närvaro av vatten, ammoniak och koldioxid. Och ammoniaken och koldioxiden reagerar omedelbart med vattnet och bildar ammoniumkarbonat. Och det höjer pH. Så där kan man använda en pH-indikator för att detektera närvaro av ureas. Om man odlar då bakterierna i närvaro av urea. Och ni ser de kemiska formlerna för den här reaktionen på bilden. Exempel på ureaspositiva bakterier är Helicobacter pylori, arter inom genus Brucella, Proteus och Klebsiella. Och ureasnegativa bakterier, familjen Enterobacteriaceae, utom Proteus och Klebsiella, som vi ska titta lite närmare på. Ureas kan vara en virulensfaktor. Proteus och Klebsiella orsakar urinvägsinfektioner och de bakterierna bryter då ner urea som bildar ammoniumkarbonat och pH höjs. Förhöjt pH är en fördel för bakterierna som växer bättre då än om det är surt. Och det ökar dessutom risken för urinstensbildning eftersom kalcium och magnesium kan fällas ut när pH förändras. Helicobacterarter har också ureas. De tål i och för sig lågt pH men växer bättre vid förhöjt pH. Och dessutom så underlättar det för andra bakterier att kolonisera magsäcken. Så även här kan det betraktas som en virulensfaktor. Ureaplasmerna, alltså de här mykoplasmerna, genererar energi med hjälp av ureaset. De bygger upp en protongradient och den vet ni att den kan utnyttjas för syntes av ATP. Sen har vi koagulaset. Koagulas är också en patogenicitetsfaktor och det påvisas då med det här koagulastestet. Koagulas koagulerar alltså plasma, det vill säga fibrinogen omvandlas till fibrin. Och fibrinet kan binda till bakteriernas yta som skyddar mot fagocytos.
och därför kan man säga att koagulaset är en patogenicitetsfaktor. Och den används då för att identifiera så kallade koagulaspositiva stafylokocker. Till exempel för att skilja på staff aureus som är koagulaspositiv och staphylococcus epidermidis som är koagulasnegativ. Men tyvärr så finns det alltid undantag ifrån regeln. Så vissa staphylococcus aureus stammar är faktiskt koagulasnegativa, men inte alla. Staphylococcus intermedius och pseudointermedius är också koagulaspositiva, så då måste man alltså ta till andra tester där för att skilja på dem. Det är viktigt att kunna skilja dem från staph aureus. Vissa Yersinia-arter och vissa stammar av en art har också koagulas. Sen har vi lecetinaset, det kallas också för fosfolipas C, och det spjälkar lipiden lecitin som ni ser en bild av ner till vänster. Och lecitinet spjälkas då till en komponent som heter fosforylkolin. Den är rödmarkerad i texten därför att det är den rödmarkerade delen av molekylen ned till vänster. Och en så kallad diglycerid som är grön, svart och blå i texten. Och på bilden så ser vi den svarta delen, det är alltså glyceroldelen. Och fettsyresvansarna är blå och gröna. Och då är det som så att om fosforylkolin spjälkas ifrån fosfatidylkolin så är fosforylkolin fortfarande vattenlösligt liksom molekylen var från början. Men den här digluceriden, den är inte vattenlöslig utan den faller ut som, och ger en utfällning om man odlar de här bakterierna på en platta som innehåller lecitin. Och ni ser exempel på det till höger på bilden, det är Clostridium botulinum som har odlats på äggulaagar. Äggula innehåller ju lecitin, så därför får man en sån här utfällning runt kolonierna när man odlar Clostridium botulinum. Ni ska också komma ihåg att alfatoxin hos Clostridium perfringens, det är ett lecitinas, så det kan också användas för att detektera den bakterien. Och med hjälp av det här enzymet så kan bakterierna lysera celler och därmed är det också en patogenicitetsfaktor. Sen har vi DNAs som man också kan använda som test. Vissa bakterier har alltså DNAs för att kunna bryta ner DNA till nukleotider och bygga upp sin egen DNA med den egen artspecifika sekvensen. För att köra det testet så låter man testbakterierna växa på en platta som innehåller DNA. Och efter inkubering, efter det att bakterierna har växt, så häller man en utspädd saltsyralösning över plattan. Och om bakterierna då har DNA, då får man en uppklarning runt kolonierna eller runt strecket om man gör som på bilden här, det vill säga stryker bakterierna i form av ett streck. Och anledningen till det är att nukleotider, de är lösliga i sur lösning, men DNA är olösligt så DNA faller ut. Och här ser ni då ett stryk av en DNA-positiv bakterie, ni ser uppklarningen runt kolonierna. Och det här testet det kan användas som komplement till koagulastestet eller istället för koagulastestet. Därför att de flesta bakterier som har ett koagulas, de har också ett DNA. Sen har vi det så kallade hippurikastestet. Hippurat-test ska jag säga. Det kallas för hippurat-test, men det är hippurikas man i själva verket detekterar. Och det hydrolyserar alltså hippurat till glycin och benzoesyra. Och närvaro av glycin, en aminosyra alltså, kan i sin tur påvisas med hjälp av reagenset ninhydrin som reagerar med fria aminogrupper. Och ni ser molekylen ner till på bilden, det är alltså hippursyra som klyvs där pilen visar till glycin och benzoesyra. I hippursyra så är aminogruppen inte fri utan den sitter ju bunden i form av en peptidbindning. Men i glycin så är aminogruppen fri och därför kommer ninhydrin att reagera. Och testet används bland annat för att skilja på Campylobacter jejuni och
Campylobacter coli. Den förstnämnda är positiv och den andra är negativ i testet. Ett annat viktigt test är tryptofanastestet, eller som det kallas för oftare kanske indoltestet. Men det är själva verket tryptofanas, enzymet tryptofanas, som man påvisar med hjälp av det enzymet. Tryptofanaset hydrolyserar alltså aminosyran tryptofan till indol, pyrodiruvsyra och ammoniak och används ofta för att konfirmera E. coli som är indolpositiv eller tryptofanaspositiv som jag egentligen föredrar att säga. Testet används också för att skilja på Campylobacter jejuni som är positiv och Campylobacter coli som är negativ i det här testet. Och ni ser molekylerna på bilden ner till. Och ytterligare ett exempel, det är Brachyspira hyodocenterie och Brachyspira intermedia som är positiva i testet, medan några andra Brachyspira arter är negativa. Ni ser själva på bilden vilka det är. Och indoltestet går till på det här viset att man har återigen ett reagens som heter dimetylaminokanelaldehyd. Och det brukar förkortas PACA. Och C där, det står för cinnamon som betyder kanel. Och just det ämnet bildar tillsammans med indol ett blåfärgat ämne som lätt kan detekteras. Och testet går till på så sätt att man sätter några droppar utav reagenset på ett filtrerpapper och sen stryker man sina bakterier. Och till höger ser ni ett test med en negativ kontroll och fem okända prover där det första provet är negativt och de andra proverna var positiva. Tryptofanaset ingår normalt i bakteriernas tryptofanmetabolism, men det är alltså inte alla bakterier som har det. Avslutningsvis, som vanligt, några sammanfattande frågor som jag hoppas att ni kan svara på nu efter den här föreläsningen. Annars får ni väl titta på den igen, eller titta i läroboken, eller gå till Vetbakt. Tack ska ni ha för uppmärksamheten.